Den här filmen ska handla om spirometri, alltså när man kopplar upp en mask på en människa och mäter de olika volymerna över ett andetag under olika omständigheter. Och jag kommer till varför det här är relevant. Men först ska vi repetera en sak från förra filmen, nämligen vad är det som håller alveolerna öppna? Jo, det transpulminella trycket. Och det består alltså av trycket inuti en alveol i förhållande till trycket i parenkymet utanför alveolen som vi gick igenom i förra filmen. Jag gick också igenom varför det är olika tryck på olika nivåer i lungan där alveolerna apikalt är mer upplåsta än alveolerna i basen som är mer kollapsade. Och Detta är orsaken till att luft fördelas basalt vid normal andning. Vi kan lägga till ytterligare ett tillstånd av alveolen, nämligen när den är helt kollapsad utan någon luft alls. Och när detta händer så kan det uppstå atelektaser. Och kruxet med en atelektas när den väl har uppstått är att den kan vara väldigt besvärlig att blåsa upp. Och fysiken bakom det är samma principer som när man försöker blåsa upp en ballong. Precis i början kan det vara väldigt tungt. Och det här kan alltså få konsekvenser för våra patienter. Men jag kommer till det. Först ska vi titta på lite spirometrivärden. Och här blir det en hejdlös blandning av svenska och engelska termer för det är det vi använder till vardags. Jag ska rita upp ett diagram där y-axeln är lungvolym och x-axeln är tid. Vi börjar med ett par vanliga lugna andetag som vi andas i vila. Och i det här läget pendlar min lungvolym eftersom jag är en fullvuxen 85 kilos man ungefär mellan 2 två till 2,5 två liter. Den här lugna volymen är min tidalvolym, tidal volume. Sen kan vi ta ett riktigt djupt andetag, allt vad vi pallar och andas ut till vårt normalläge. Det här benämns inspiratory capacity. Jag fortsätter att andas in och sen ut så mycket jag bara kan! Och så tillbaks. I det här maximalt utandade läget så har jag ändå en liter kvar i mina lungor. Och hur mycket jag än anstränger mig så kan jag inte få ut mer luft. Det går inte. Det här är min residual capacity. Och jag har ungefär en liter kvar i detta maximalt utandade läge. Nästa värde är när vi mäter från maximal inandning till maximal utandning. Och sen tillbaks. Då har jag min vital, capacity, vital kapacitet. Vad är det maximala andetag in och ut som jag klarar av? Nästa volym jag vill prata om är functional residual capacity, FRC och det är den volym som finns kvar i lungorna under pågående tidalvolym, antingen om jag styr det själv eller att det styrs via en respirator. I det maximalt utandade läget så kommer det vara delar av lungorna som är kollapsade och inte är luftförande. När man sedan andas in igen så krävs det extra arbete för att expandera dem, men hos en yngre frisk människa så är detta inget problem. Volymen där det här börjar inträffa kallas för closing capacity. Och det är alltså den lungvolym där alveoler börjar kollapsa. Det är framförallt förhållandet mellan closing capacity och functional residual capacity som vi nu ska fokusera på. För när CC är större än FRC, då får man problem. Det är alltså mycket möjligt att när jag andades ut maximalt tidigare så kollapsade en del av mina alveoler, men de öppnar ganska snabbt upp sig. Men när detta sker upprepade gånger, minut efter minut, andetag efter andetag, då klibbar partier av lungorna ihop sig så till den milda grad att de inte längre går att få upp lika lätt alltså delar av lungorna som inte längre är med i matchen, men de har fortfarande ett litet blodflöde som går igenom och det här blodflödet kommer ju inte att bli syresatt. Vi har skapat en situation med skjuntning. Jag ritar om diagrammet så vi bara har Closing Capacity och en Tidalvolym. Och vi kan se att det finns två principiella mekanismer för hur de här förutsättningarna kan uppstå. Antingen så stiger closing capacity, så de två kurvorna överlappar. Och detta är vad som händer vid alla tillstånd där lungans elasticitet har sjunkit. Det sker med ålder, där man säger att en 65-åring touchar på det här läget redan i stående, medan en 45-åring hamnar där först när man lägger sig ner. Closing capacity ökas egentligen av allt som sänker lungans elasticitet, till exempel emfysem, eller ökar dess benägenhet att klibba ihop som lungedem eller pneumoni. Den andra potentiella mekanismen är att tidalvolymsläget är lägre. Och det uppstår i alla situationer där diafragma trycks upp in i buken. Och det kan vara vid till exempel obesitas där bukinnehållet trycker upp mot diafragma och lungorna men det kan också ske vid graviditet eller under en sövning när muskeltonus faller. Det här får som konsekvent att andningslägret blir högre och att alveolerna redan är närmre till kollaps. Hur stort problem är då det här? Jo, om det är en äldre patient som är överviktig alternativt en gravid patient så är de benägna att bilda atelektaser och då har de väldigt mycket mindre marginaler, till exempel vid en sövning eller om de får en pneumoni. Om vi tittar på ekvationen för transpulmonellt tryck så ser vi också ett sätt som vi kan åtgärda det här. Vi behöver göra saker som höjer PTP. Vi kan se till att trycket i pleura blir mindre genom att till exempel sätta patienten upp eller om de är medvetts, sänkta höja deras vakenhetsgrad genom att ruska till dem eller ge dem narkanti beroende på vad det är som har orsakat besvären. Men vi kan också höja trycket inuti alveolerna. Och det är vad vi gör när vi använder oss utav CPAP eller ett pip på en respirator. Det vill säga att man andas mot ett mottryck som höjer andningsläget där vår tidalvolym ligger. Det här är viktigt att göra för att när atelektaser väl har uppstått så börjar de att organiseras och efter en två dygn ungefär så kan det vara så att man inte längre kan expandera det här parenkymet genom en övertrycksmanöver. Alltså ska man alltid se till att göra sitt yttersta för att öppna upp alveoler och hålla dem öppna.